Jag, Johan. Oliver. Hallå, alla mina vänner. Och, och, och Jimmy. Är Inte här. Alltså, Jag har du, blivit så degraderad. Alltså, du I du den kan ju se plats. det som liksom, alltså, man sparar det bästa till sist. Alltså, nej. Det är ju inte riktigt så, men du kan ju låtsas som att det är så. Precis. Det är ju inte riktigt så, så jag är inte låtsas heller. Jag tvekar för... jag faktiskt nu vilket namn jag skulle ta. Så tänkte jag säga nog Gimmi först och sen så kom Oliver ut i min mun, så jag vet inte riktigt ja, vad är som hände <laughs> <laughs> det, ja. det, <laughs> ja, det, st... det är bra, Det är bra. Instinktivt rätt mot det rätta. Förlåt, Jimmy Hur länge är det mer? Det är bra. Vad bra. Det är fint väder och grejer nu. Mm, nu. Nu är det vår. Det är... Det, är vår, det är nästan sommar-ish. Ja. Ja, De hoppar det har... över våren och bara såhär wow, stek, sol. Ja. Det har ju tagit sin lilla tid att komma till den här punkten. Det Herregud. Så jag har inte varit här ja. på två veckor nu tror jag va? Mm. Det var ju fem år sedan vi hade sommar sist. Fem år ja. ja. Mm. <laughs> Låter korrekt. Oliver du med på podden på två veckor. Sommaren var fem år sedan. Ja. Ja, nu hänger jag riktigt med på... <laughs> Sverige har blivit, <laughs> Sverige har blivit renare av med Westeros. Det är långa vintrar. <laughs> ja, ja, snart där. Det var ett skämt om att vi har haft dåliga somrar. Ah, ja, okej. Ah, okej. Då fattar jag. Ja, jag, jag. Jag sa just liksom att men jag, jag har inte har varit med på podden på två veckor. Mm. Jag kommer inte ihåg vad jag gjorde förra, förra veckan. Förra veckan vet jag dock att jag precis kommit hem från Amsterdam. Var inte det veckan? Nej, det var förra. Oh yeah. alltså. Så då, alltså, jag var hemma när ni började, men då liksom, jag bara, jag hade typ nästan precis kommit innanför dörren och jag bara, orkat jag, jag sitter på flygplats och skit. Så jag bara, äh, fuck spelsnack. <laughs> <Förlåt> <laughs> tack, mig. tack, tack, tack. <laughs> Men nu är jag här. <laughs> Så att, nu, nu, nu kan det fortsätta som vanligt. <laughs> alltså jag, jag, vi, vi brukar gå igenom typ så här om vi har spelat någonting än. Mm. <laughs> Och det är väl the talk of the, the talk att ni har spelat. Eh, nu ska jag, jag på att säga Gears of War här. Jag menar God mm. of War. God of War. Äntligen är du ute. På tal på kyla. Som man har väntat. Alltså det, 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 det är mycket snö och skit i spelet. Men Kratos går ju typ runt nästan naken. Han, han är ju gud så det är väl kanske. Så, ja, jag undrar det liksom. Är, är det därför han inte ens huttrar lite? Är det för att han är en gud? Eller är han bara ja. så jävla badass att han inte bryr sig? <laughs> alltså. Det måste ju vara för att han är en gud. Ja, det är nog så enkelt. Eller hans, hans bultande ilska värmer upp honom ända in i själen. Men då tycker man att liksom varken hetta eller kyla borde ha någon liksom bita på honom. Eller är det bara kyla han är liksom immun mot? Ja men det beror på vilken typ av kyla och vilken typ av hetta. Liksom hoppa ner i lava typ kanske blir lite för varmt. Ja, men typ för att man ser, han svettas ju liksom inte. Nej, men det finns, ju, det finns ju olika grader av värme. Det är inte så här. neutralt, kallt och varmt. Ja, men det är klart. Men då, då borde det också betyda att om det blir, om du att det är minus minusgrader, då borde han frysa ihjäl liksom. Ja. Men så här: 50 minus, det är inga problem. Jag går ut med bara överkropp. Men det är inte säkert ens att det är 50 minus där. Det är bara snö. Okej, okay, ja men 20 minus kan man i alla fall räkna med. Ja, eller 10. <laughs> Beroende på var man är. <laughs> Så här, på har du, fem har ni, minus så håller sig snön ganska bra. På har, har ni spelat spelet om ni bara suttit och haft filosofiska ja, tankar nö. över liksom hur de ja, vi tog har <laughs> Vi har gjort vår egen så här typ lilla biologilektion där i första start när Vi har liksom testat området så här på typ biologisk mångfald och grejer. Mm. Min teori var liksom att uh, han håller sig varm för att han är en liksom sådan liksom, mördarmaskin. Han rör sig ganska mycket. Du vet. Det, det kräver energi. Att slita typ monster i stycken. Så jag tänkte att om jag bara står här i början i snön och inte rör mig, då kanske han själv dör av kyla till slut. Så jag satt där och stirrade på honom när han bara stod där i snön liksom, i flera timmar. Och det är ungefär så långt jag har kommit. Vad dör han först av? Hunger eller kylan? Behöver han äta för att jag vet inte, jag kollade faktiskt på E3-revealen och när han kommer ut ur skuggan där när man får säga att det är Kratos, han bara I'm hungry. Yeah, han säger ju faktiskt det, I'm hungry. Ja. Okay, vet, um... de, hade, de hade faktiskt en scen um, som inte kom med i spelet där han faktiskt åt någonting. Mm, jag såg det också. Ja, men det, det var så här I'm hungry. Jag, jag kommer inte ihåg att det var det på revilen och jag kan inte förstå att vi missade det på första revilen för att det är ju en jätterolig line som kom från Kratos. Man kommer fram i skuggan Och bara boy, I'm hungry. Boy. Vad? <laughs> <Man bara>, what? <laughs> boy. Det var så, abs så absurt. Precis. Kratos älskar att säga boy. Mm. För det säger han hela tiden. Tycker lite synd om hans pojke där. Det är liksom så här, han har ett namn <laughs> faktiskt. Du sa boy. Du boy, sa just hans pojke. Boy. Ja men hans pojke. Ja, men uh. Jag men vad ska jag säga? Hans boy? Nej men hans pojke. Är ja, men hans pojke. Du säger typ alltså, ja, ja, men jag kan ju inte säga hans Artrius. Nej. At atreus Nej. Jag, men du kan jag säga, säga hans son. son. Ja. Ja, uh, men det är samma sak. För han säger ju faktiskt, Nästan. Han skulle ju kunna säga son, men det gör han inte. Kom här, son. Äh, gör... Han säger, Kom her mm. boy. Nej, boy. Ibland har ibland inte ens kommit här, boy. Det är såhär boy, som en hund, som man, som man skriker på. Boy. Jag försöker komma lika lågt som han i hans rytm med boy. Jag kan det det inte. Boy. Vad tycker vi om spelet? är stark äh... sjua av tio? <laughs> Jag tänker inte att sätta en siffra på det. Jag har inte klar än. Nej, inte jag, jag, jag tycker det är bra. Kan säga. Jag, jag tror att det här spelet kommer nog närmast Breath of the Wild. Liksom samma känsla när man spelar det. Som jag hade bara. förra året. För att, alltså, man kan liksom sitta en hel dag och spela och känna att tiden inte går. Ja, för det det, är och det, jag och det att var jag, länge sedan Jag vill jag kände, bara liksom är... få den här podden undanstökad så jag kan fortsätta spela. Jag har nog inte känt det sen sällan tror jag. Att man liksom kan sitta i timtal. Alltså, jag kan ju spela i timmar, men, men det här liksom att bara... Ofta när jag spelar typ single player spel så kanske man spelar en eller två timmar i taget och sen måste man ta en paus. Men här, jag, kan liksom... jag satt hela dagen igår och jag satt hela dagen idag. Och spelat. Jo, men den här, spelat den här liksom känslan av tiden bara rusar iväg och helt plötsligt så har man suttit en hel dag och man liksom har inte ens tröttnat lite utan man är bara liksom ännu mer sugen på att fortsätta. Det är bara svårt att slita sig. Mm. Fan jag vad att det här spelet Ja, det är faktiskt riktigt bra. Jag vet inte om jag tycker att det är lika bra som många andra tycker att det är. Eller, det beror på. Men, ja, vissa hyllningskörer kan ju vara något överdrivna. Jag tänker inte sitta och säga vilken bu om andras åsikter om det förrän jag har klarat det helt och hållet. Nej, jag känner också att jag måste klara det, men alltså, På vissa så är det precis som att Agar oh, God of War löser alla problem som mediet någonsin har haft. Och det håller jag väl inte riktigt med om. Det, det gör inte, alla saker jättebra. Har jag har aldrig sagt någon säga, eller sett någon säga. Finns det faktiskt någon som har sagt det? Ja, men inte rätt ut som jag sa det. Jag sammanfattade en längre tweet. <laughs> okay. Det är typ, så att. Ja, alltså alla, alla de delar som finns i God of War görs jättebra. Alltså det är, typ liksom. Vi ska, vi ska inte prata om typ egentligen större, större detaljer. Nej. Äh, vi planerar att göra en spoilercast. vi får se hur det blir, mm. när det blir. Eh, men, men spelmekaniskt så är det ju... För att det här är ju... Jag kommer ihåg när spelet visades på E3. Och eh, Jag har ju spelat de tidigare God of War-spelen, Jag har inte spelat i PSP-spelen och Ascension. Men det året God of War visades, det måste ha eh, 2015 tror jag. Och då... Då var det såhär, wow, nu är man liksom intresserad i serien för att de gör något annorlunda. Det var därför jag liksom inte var riktigt intresserad av Senshion, för det var bara samma liksom God of War. Och så investerade jag liksom inte i storyn, jag kände att jag måste spela till God of War. Eh, men just när att de liksom skulle ändra liksom formen på, på spelet, det var liksom det som gjorde mig intresserad. Det såg ut så att man liksom tog in man tog in liksom själva karaktären och allt in liksom i, vad ska man säga, i, i, en, i en samtid. Eh, så att, när kom första spelet? 2005? 2004? 2005 tror jag. 2005. Eh, och det har ju hänt en del saker sen dess. Mm. Eh, och det tyckte jag liksom att revilen av God of War såg i verkligen ut så att okej, okay, men nu, nu, liksom, nu, nu testar de något nytt. Och där trodde jag ju också att, är det en reboot? Det, det var det. min första tanke. Liksom, att, okay, här har vi den nordiska mytologin. Det är liksom en soft reboot med, vi har en gubbe som, som är ganska lik Kratos- med alla tatueringar och grejer och han heter Kratos men det är liksom en sorts reinkarnation eller typ en uh, annan version av honom. Alltså typ Precis. en parallell version. Och där uh, finns det ju liksom, det finns ju för och nackdelar med att göra det. Så nu är ju inte det här en reboot uh, utan det är, det är ju ett helt, uh, det är ju en, det, det en fortsättning. Egentligen det det skulle det kunna heta Garroa 4 förutom ja. sf Men så, så det finns ju för och nackdelar med att göra så att om, om, om Säg att det har varit en reboot, då slänger man ju bort allt det här gamla från, från Kratos. Liksom att... Mm. att äh, liksom bort med hela den här grekiska liksom typ slakten han liksom utförde äh, för flera år sedan. Och liksom då hade man kunnat börja om från noll. Men istället så har de ju så här att okej, okay, men vi, vi bygger istället vidare på, på de gamla spelen. Och så tänker vi, ja men liksom, nu har det gått ett par år liksom, Kratos liksom. på något sätt typ försöker ändra sig eller vad som helst. Och då, liksom, då kan man bygga vidare på det man liksom har lagt och tänka att okej, okay, men de här grejerna hände. Liksom, vad händer med en karaktär? Eh, så det blir inte den vägen då. Och det kan jag tycka är... Det gör ju det hela intressant. Precis. Liksom. Jag, jag, jag hoppades från början att det skulle vara en sorts nystart med en ny karaktär och att likheterna var liksom för, liksom för seriens estetiska continuity. Liksom. Men det var mest för att med tanke på hur God of War-serien, vilken vändning de tog efter den första spelet där, där där Kratos i princip bestämde sig för att liksom jämna hela den grekiska mytologin med marken. Och hur trean slutade så kände jag liksom att jag vet inte hur man, hur man fortsätter det och får det att kännas liksom logiskt eller hur man får det att funka överhuvudtaget. Hur, hur slutade trean? Det kommer inte jag ihåg. Alltså han, han, han läser ju att Pandoras ask som man öppnade i första spelet för att mm. kunna döda Aris. Eh, innehöll Både liksom ja, Dels innehöll den liksom eh, Någon jävla Någon jäla kraft. Alltså, jag kommer inte ihåg exakt men det är alltså han, han inser, han får, han får det klart för sig att eh, det, det var någonting i den kistan som man inte visste var där och det var hopp. Eh, och det är i princip med hopp han lyckas slå sönder Sevs ansikte i slutet. Alltså, det är bara en sån konstig, liksom, de, det känns som att de försöker säga någonting med det, men sen så blir det bara liksom fort, fortsatt slakt i princip. och Sen så står han där efter att ha dödat Sevs och alla gudar är borta och liksom världen är typ i ruiner. Så kommer ju Athena spöke där säger typ att ge mig kraften från eh, boxen så ska jag liksom starta om allting och Kratos bara fuck you typ, i princip. Jag, jag, jag är inte skyldig dig någonting. Så han tar uh, the blade of olympus, där svärd och typ piercer sig själv på det. <laughs> han tar mm. livet av sig i princip. Vilket gör att den här kraften som Athena ville ha liksom släpps lös för mänskligheten i princip. Så att mänskligheten får hopp? Ja. Och liksom jag antar typ kraften liksom att kunna bygga upp på nytt och liksom leva själva. För att Athena säger typ att åh, din galning, de kommer inte veta vad de ska göra med det liksom. Men Kratos känner liksom, jag antar att Kratos i det ögonblicket bara, nej alltså. inga jävla olympier ska ha det, all den makten är en gång till liksom. Mm -hmm. Jävligt, alltså jävligt flummigt slut. Det känns som att de, de ville göra massa olika saker och så blev det bara konstigt. Sen är det lite hög, liksom pretentiöst också. Men i alla fall så han, så han ligger där liksom ett stort hål i magen och sen så går eftertexterna och efter eftertexterna får man säga att han inte längre ligger kvar. Vilket gör liksom att mm. det var ju var liksom så mycket till en förklaring vi fick ifall han dog eller inte. Det är uh, typ som ett av Mass Effect 3-sluten efter att de ändrade. Mm. Så att alltså vi vet bara att den grekiska mytologin finns inte längre och Kratos... Alltså, Det kunde ju betyda någonting, eller vad som helst, vid det, liksom, vid det tillfället. För att då känner man, okej, okay, men det kan bara vara att någon har kommit och hämtat hans kropp i princip. <laughs> det kan ju betyda vad som helst. Men nu vet vi ju liksom att okej, okay, han kom därifrån. Jag har inte kommit så långt in i historien än att jag har fått... Jag vet inte om man någonsin får en förklaring på hur han överlevde det eller hur han har hamnat där han är nu. Det är inte säkert att han kommer gå in på det. Men... Vi vet ju liksom att, okej, okay, han tar livet av sig och sen så är hans kropp borta. Så att liksom antingen så. Ja, det, är under, det är underförstått att han har liksom promenerat iväg. <laughs> när vi tittade ifrån. <laughs> Jag, skulle Jag skulle inte säga att det är underförstått att han överlevde i alla fall. Nej, det vet vi ju. Ja. <laughs> det något har ju hänt. Jag bara tycker det är konstigt. Alltså, jag försöker se den liksom, synen framför mig. Så alltså, han liksom, trycker in det här liksom, enorma svärdet in, rakt inom bröstkorgen. Och lämnar liksom, ett jättestort hål i sin, i sin överkropp. Eh, och så ligger den där och sen så bara poff. Eh, okej, nu gör det inte ont längre. Nu går jag härifrån. <laughs> Vad hände liksom? A Adrenalin, Oliver. Ja. Oh. Förklaring oh. på allt. Jag vet inte om någon kommer liksom försöka gå in på det och försöka liksom förklara hur fan han kom därifrån. Men äh, Det var så att det slutade lite, sist i alla fall. Det är inte säkert ens att det behövs förklaras. Nej, alltså det var ju först nu när vi, kom, när vi kom in på det som jag började tänka på, vänta nu, hur fan kom han därifrån? Så att Det har liksom inte varit viktigt för mig fram tills nu. Mm. Ja, Det var så att det slutade i alla fall. Ja. Ja. Men, men den största liksom förändringen då i spelet, är är systemet Mm. Det, det är liksom tidigare. De tidigare Goldwar spelen liksom hade du låst kamera. Vill jag komma ihåg. Eh, oh. Och var väldigt typ så här. Typ Devil May Cry-liknande fast liksom inte lika, vad ska man säga, avancerat? Det, inte alls tror? lika avancerat. Men alltså, du hade ju typ hitmätare. Du hade ju ingen så här ja. style meter. Och Nej, du... men du hade kombos och grejer va? Ja, precis. Men har mm. det har du ju här också. Du har ingen, ja precis, jo men du har mm. ingen kombomätare. Nej, alltså, alltså kombomätaren, är... alltså hur många nej, slag du har träffat nej, utan att bli träffad. Precis. Så det är inte ett äh... spel som Devil May Cry som belönar dig för att slåss så snyggt som möjligt. utan Det är mer liksom Det är mycket mer fokus på raseri och liksom bara att döda så effektivt som möjligt, snarare än så snyggt som möjligt som i God of War, mm. eller i Devil May Cry. Mm. Äh, men ja, kameran har ju varit låst. Och, och, och så det bara där, i kameran skulle jag säga är liksom den största förändringen. För att även om de hade kunnat ge Kratos den här nya yxan och ge han samma moves och grejer, men ändå ha kvar de har låsta kameravinklarna, så hade det ändå känts väldigt mycket som den gamla God of War-spelen. Så att faktumet mm. att man har full kontroll över den nu, det, det är nog det jag skulle säga är liksom den största. Och sen också hur, hur världen har gjorts. liksom att det inte open world men det är liksom inte linjärt heller. Utan du kan ju gå går ut och utforska ungefär som i... Eh, om det är att, typ Tomb Raider. Ja, eller Zelda faktiskt. Ja, uh, ja uh, precis. Faktiskt. Uh, inte Breath of the Wild då? Nej, the Wild är ju mer av en liksom traditionell open world-titel. Mm. Men tidigare Zelda-spel har jag haft liksom Öppna, öppna ytor och öppna liksom banor att utforska men det har ändå varit liksom att du gör allting i en viss ordning. Så att det, jag skulle jämföra det med den strukturen. Ja. ja, men stridssystemet är ju mer, alltså, här, alltså nu har vi börjat se liksom influenserna från dark souls i spel. Om alltså man tänker typ Assassin's Creed Origins i, höst, i, ja, i höstas. Det mm. eh, kändes ju väldigt dark souls. Eh, sätt till att liksom att Istället för att ha många fiender som springer runt och kring dig så är det liksom färre. Du, du har liksom den här ganska kameran som ligger ganska nära karaktären. Mm. och liksom du, du, du fok alltså Man fokuserar mer på perslag slag än liksom att, att, att sätta ihop någon form av liksom kedja. Alltså, eh, oh. och, och det här är också lite liknande. Alltså man tänker typ inte för att det kommer jättefå fiender på skärmen här, så det är bra mycket mer fiender på en gång än i Dark Souls. Men det är inte som vad jag kommer ihåg att det kunde vara i God of War när det verkligen så här, kryllade med fiender. Och liksom, och ja, typ nej, så här... I föregående spel så kunde du liksom jonglera liksom en typ 50 fiender på en gång. Och i, ja. det var, det var ju så, de var ju liksom inget hot, det var bara typ cannon fodder för dig. Här är det ju ja. mycket mer liksom att du måste verkligen tänka på hur du slåss och hur du approachar varje fiende och varje encounter. Mycket ja, mer taktiskt en... spel alltså. Ja, och det är, och det är inte, det är inte liksom sällan heller som du kanske bara möter max tre fiender åt gången. eller, eller och ibland liksom bara en som är liksom starkare. Ja. Eh, bara två och... liksom jobbiga fiender i kombination med varandra kan bli skitjobbigt. Som en revenant och en Ogre. Det blir en och Du kör ju på typ hard. Mm. Eh, jag kör på normal. Eh, och, eh... Inte, inte det absolut svårast utan näst... Ja. Ja, men Nej, hard. Så är det. Det, det andra kallar jag typ extreme eller något ja, sånt. Men, men hard, så förstår folk. Liksom, tredje svårighetsgraden. Mm. Jag så på normal och jag tycker ändå på normal så får jag ändå en utmaning. Eh, okay. lite, min, lite mindre nu, för nu har jag ändå rätt så bra grejer. Så att nu, nu kan jag liksom typ brisa igenom det mesta. Eh, men möter jag liksom svårare fiender så får jag också liksom, alltså. Förlorar man koncentrationen när den behövs, då dör du. Mm. Eh, och, och Du har det betydligt värre. Du är typ såhär, bara du ser fiender. Tittar du snett på en fiende som du inte menar att titta snett på så dör du. Mm. Eh, men det, det jag är nästan mest imponerad av, av systemet i spelet är att de har lyckats göra det dark Souls slash men lättillgängligt. Alltså det är ju mycket mer slipat än till exempel bloodborner. Bloodborne, där är det ju verkligen så här ett slag per gång typ. Och här kan du ändå lägga ihop flera. Liksom, alltså det ser ju jävligt snyggt ut när mm. du lyckas liksom få till riktigt bra kombo. och det flyter på jävligt bra. Så att du liksom... Jävligt bättre koreograferat. annat. det blir ett helt annat tempo i spelet. Och nu förstår jag liksom att God of War och Bloodborne är liksom helt olika spel. Liksom mm. i, i säkert i vad de vill med sina system. Men jag känner att det här är ett så lyck att liksom inkorporerat taget från Souls-serien och ändå mm. lyckas göra det så att det behöver inte vara så jävla svårt heller. Alltså, jag känner, jag känner, när man börjar jämföra spel med Dark Souls och grejer så blir det liksom att Dark Souls-kombat för mig är liksom att du har typ, du har lätt attack på R1 och sen har du tunga attack, hård attack. Tung attack på R2. Jag slår hårt. Ja. Och sen har du liksom en sköld att parera med. Och då är det liksom, okej, okay, nu, nu påminner detta om Dark Souls. och Det är, alltså det, det, är en, det, det är en grej, en, en komplimang detta, även om det kanske inte låter som det. men Jag menar det liksom som det mest positiva jag märker, så att Det här spelet har verkligen kollat på en del riktigt bra spel. Dels då Dark Souls, men även typ som Last of Us och Uncharted. Sett till liksom set pieces och hur man interagerar med världen. Um, och då framförallt då liksom hur, hur Atreus fungerar som en companion är ju väldigt likt hur Ellie fungerade. Um, jag skulle nog säga att Atreus är, är nog den bästa companion något spel har haft. Ja, han, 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 är, han är grymt. Användbara. Alltså. Ja, mm. men inte bara det. Man kan, eftersom han är, han liksom blir, blir också som en del i din arsenal. För att han, du kan bestämma när liksom, han ska skjuta pilar och sådana grejer. Mm, du har ju en eh, Atraeus-knapp Som man jag typ, glömmer att använda. Ja, den använder jag hela tiden. Men det liksom, som Ellie i Last of us kan du liksom inte ge order. Hon gör Nej, saker. Eh, Elisabeth i till exempel att hon gav dig saker. Jag tror, hon mm. slogs aldrig, eller hur? Nej. Nej. Medan alltså, Atreyas känns verkligen som att när, när, när man hamnar och då man har kommit liksom en bit in i storyn och Atreyas har liksom fått fler eh, skills och sådana grejer. Så han känns verkligen som att han är också på slagfältet med dig och ja. han slåss bra. Alltså inte ens typiskt så här first person shooter spel när du ska ha dina kompanioner, liksom hej, hej, fem. Har man fått dem att kännas liksom, de är bara där för typ Props, de gör ingenting egentligen. De kanske skjuter någon fiende som typ, du ändå kanske ändå har fått mer Här är mm. det verkligen att man kan använda honom eh, på ett bra sätt och speciellt också när Arteus liksom har fått mer skills och liksom blir bättre. Han blir faktiskt bättre i spelet. Ja, det är inte bara det att du låser upp skills bättre. till honom. Utan han har liksom en ganska organisk progression från att i början vara ganska försiktig och liksom reserverad. Eh. Dels då för att Kratos inte är så jävla öppen för att liksom inkorporera honom i hans strider. Utan det är mer liksom att det, han värmer upp inför liksom eh, allt eftersom du spelar spelet och blir bättre och bättre och lite mer vågad och lite mer eh, aktiv. Mm. Så att det, och, och liksom första gången han hoppar upp på en jävla droger. Och, uh, och stryper honom bakifrån så fylls man liksom av åh min son så duktig. Alltså, alltså, alltså jag, jag blir så himla, alltså när jag börjar spelet så här du att man är kroat och så jävla butter liksom. Uh. Och så så här typ, när man börjar slänga ner i yxan. Och, ja, förut yxan, please. Alltså det är typ, det kan vara en av de häftigaste så här, spelmekaniska grejerna i ett spel på väldigt länge. Alltså det här kan typ vara mitt favoritvapen sen typ man satt ner en motorsåg på ett jävla assault rifle. Eller hur? Man slänger iväg yxan och sen trycker man på trekant, så kallar man tillbaks yxan och så kommer den i Kratos hand och så blir det liksom lite här- Man bara känner hur tung den här yxan är för att när ja. Kratos tar emot den, hans arm bara... Pof, liksom man ser kraften liksom trycka tillbaks halva sidan av hans kropp. Och Det var så tillfredsställande att kasta Grint, den här yxan och kalla tillbaka. Så typ i början av spelet kunde jag och stå och kasta och kalla tillbaka yxan. Jag tänkte så här: Kratos hade typ matchat typ i sån här pappa så han ska imponera på sin son. Man så bara, boy. Och så kasta man den här yxan och man tillbaka och tittar vad jag kan göra. Och Sen kan den här tjejen gå till skolan och bara, min pappa kan. Min pappa kan fånga yxan i luften. Bara, bara, bara just den kasta och kalla tillbaka-moven är typ en av de mest tillfredsställande grejerna jag har gjort i ett spel alltså på åratal. Ja, alltså typ. typ alltså min favoritgrej i början var när man inte liksom själv var så stark så man slängde den där jävla yxan åt fanders och sen så kom de med typ tre fiender och skulle börja mucka gräl framför en. Så kallade man tillbaks yxan och så slog den dem i bakhuvudet. Skitkul! På vägen tillbaka bara går igenom allting. Ja, så, så, så det är en jätte Häftig alltså spel, sp spelmekanisk grej. Alltså det, är liksom, det ser bra ut, det låter bra, det är kul att använda. Det bara, ja. All, allting liksom, På ett rent tekniskt plan så är liksom varenda aspekt av vad, som, vad ett tv-spel består av, liksom jobbar tillsammans för att skapa den här liksom underbara upplevelsen bara genom att Bara i att svinga den här jävla grejen. leviathan är ett sånt jävla coolt vapen. Jag var jättenervös för det när vi såg, för jag, jag älskar God of War-serien. Jag, mm. jag har spelat, alltså ettan, tvåan, trean har jag spelat om säkert tio gånger. Och jag har ju känt det, efter Ascension så kände jag att okej, okay, nu känns det som att de har kommit till en vägg liksom där de inte längre kan. De kan inte längre göra det här, det här intressant utan att verkligen gå tillbaka till ritbordet. Så att när de avslöjar det här spelet på jag tror det var 2016, inte 2015. Uh, det, det stämmer nog mycket väl till 2016. Ja. Uh, så, uh, så kände jag att okej, okay, ja, det här är intressant. Jag var jätteintrig. Det var liksom min favoritgrej på hela E3 det året. Uh, bara för jag kände att okej, okay, nu har de liksom gjort någonting för att göra det här liksom fräscht igen. Vilket är mm. precis vad serien behöver vid det här laget. Men jag var ändå nervös för när jag såg den där yxan, liksom, att det inte skulle vara lika roligt att slåss i det här spelet som är tidigare För tidigare. Det har alltid varit väldigt roligt att slåss i God of War-spelen. Uh, mm. Man känner liksom att hans, de här ikoniska svärden som sitter fast i kedjor som är liksom inbrända i hans Liksom armar. Uh, det är bara, liksom, bara sådana coola vapen. Liksom. Och man har jättelång räckvidd på dem och man kan göra massa coola grejer. Så jag tänkte att byta ut de två kedjesvärden mot en jävla yxa. Liksom. Jag bara hur fan ska, hur ska den kunna fylla det hålet? Mm. Men nu när jag har spelat det och jag har liksom sett vilket djup det finns i spelet och i, i stridssystemet och vad den här yxan kan göra. Alltså jag, skulle inte, jag skulle aldrig byta ut den yxan mot Blades of Chaos igen. Uh, Nej. Så att, uh, alltså det är grymt roligt att slåss i det här spelet. Fortfarande. Mm. Mm. Ja, men det blir liksom aldrig riktigt tråkigt. Nej. Måste jag, nästan, jag måste ju det typ över 15 timmar redan känner jag. Ja, säkert. Jag äh, måste spela jag sa, ännu alltså, mer. Alltså jag satt ju igår från typ halv tio. Jag gick och la mig i princip med små korta breaks. Ja, typ matpaus liksom sådana grejer. Och mm. Idag har jag spelat också sen typ halv tio. <laughs> fram till typ <laughs> nyss. Uh, nej, men, det, precis, jag tror det var samma sak när vi pratade om Horizon förra året. Så var det liksom så att alla delar i det spelet och även God of War då, görs bra. Mm. Eh, liksom att, samma sak med Horizon. Nu är det, jag, jag tycker Horizon är helt okej. Okay, liksom. jag, jag tycker inte att det är något fantastiskt spel. Eh, jag tycker det är riktigt men, bra. Men liksom alla delar görs ändå bra. Liksom det, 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 det kan liksom jag erkänna. Eh, problemet med Horizon var ju det att det spelet gjorde precis som alla andra spel gör just nu. Du det dig som inte... liksom Mall 1A, Open World, Ubisoft. Ja precis, det var liksom ja ah, men du har, de här du har de här huvuduppdragen och sen gör du massa sidouppdrag och det är, det är camps och det är liksom collectibles och det är bla bla bla. Och det är, ja, Torn att klättra upp i och... Prec precis. Crafty eh, och... Ja, och God of War... Liksom lyckas ju ändå göra typ nånt Eller, God of War gör någonting som liksom inte alla gör. Eh, liksom när, Närmsta är ju Zelda. Eller typ Darksiders. Och vi har inte haft ett nytt Darksiders på typ 5-6 år. Och, och, och... Inte ett bra Darksiders sen första Darksiders. <laughs> eh, Okej, okay, jag har inte berättat för honom ser inte. Eh, och liksom gör det här också att... Eller, eller ta Tomb Raider till exempel. Tomb Raider har ju också eh, liksom samma typ av struktur i världen som God of War har. Mm. Det här med att man har, man har eh, olika delar på kartan man går in i eh, och sen så gör man saker där. Det är bara det att problemet jag känner många gånger med, med typ Tomb Raider, liksom, speciellt the Rise of the Tomb Raider. Du, liksom, du kunde lära dig olika språk, du kunde göra dittan och dattan. Alltså, det fanns så många olika grejer som liksom, så här, bara, ja det här betyder ju inte speciellt mycket. Alltså varför mm. gör jag det här? Mm. Uh, I God of War känner jag ändå liksom att, att, att de här områdena är inte för stora som du går in i. utan det, det är liksom man ska nästan säga att det är struktur som liksom. Du går in liksom i en instans då som är liksom en större typ dungeon. Typ. Eh, och Sen så finns det olika rum. Och Varje rum är liksom packat med typ kistor. Alltså att det är liksom, du behöver aldrig gå liksom hårt och nosa efter saker. Utan liksom, Det finns där med liksom små, små pussel som aldrig blir för svåra. Men de är inte heller tillräckligt lätta för att du ska bli uttråkad att göra dem. Utan... Det är, liksom, det är en nice change of pace från striderna. Mm. Eh, så att du har hela tiden någonting att göra. Eh, och liksom just det att det är inte mycket onödigt. Du, liksom, du, du får reda på saker om, om liksom, eh, Midgård och Asgard och gudarna liksom genom Atreus som, som då liksom genom eh, hans mamma då eh, har fått liksom lära sig historia och sånt. Eh, och Kratos som inte typ bryr sig. Liksom, behöver hjälp av honom nu för att ta sig vidare. Liksom. Så att då, då, liksom, då blir det som en det blir som en resa för dem båda. här liksom, att Ni hittar liksom så här stenar eller typ såna här målningar. Och Så berättar Archeus om dem, så får Kratos lära sig det. Så det, är liksom, det blir ett sätt för dem också att bonda. Eh, genom då att hitta typ, olika collectibles jag vet inte vad jag ska komma med allt det där. Men jag hoppas, jag hoppas det men att, det, är, att det, liksom, det känns som att spelet gör något som inte alla andra spel gör. Det, det känns som ja, en, en ny det, upplevelse. Liksom, ja, för de hade ju kunnat göra det typ, helt open world och sen har man fått springa runt på den här snöiga kartan i en evighet och sen har man fått gå till de här olika encampments och typ för att få grejer. Men mm. här, liksom. Så att strukturen är egentligen mer lik också de tidigare God of War-spelen i det sättet också. För där hade du ju mer banor. Ja, det Du hade en du bara sprang Ja, ins. Precis, men, men du, liksom, du kunde gå in i ett rum här och hitta en kista där och ett rum ja. där och hitta en kista där. Och, och Lite så är det här, inte lika linjärt. Eftersom du kan ju liksom röra dig vart du vill. Men liksom när du kommer in liksom i, typ, om vi, vi kallar det en grotta. Uh, så vi är det liksom så, ah, men här är, här är en kista, hur ska jag komma till den? Så får man liksom lösa det. Och sen så här, oh, här är en annan kista, hur ska jag lösa det? Liksom. Bara genom att Just det, bara det att kistorna oftast inte bara ligger i det öppna för dig att liksom hitta, utan du måste faktiskt lösa någonting. för Att komma åt kistan ger ju också någonting. Ja, ibland är det traditionella rymdpussel ibland ibland är det mer liksom miljöbaserat. Att okej, okay, någonting blockerar här och då måste jag hitta ett sätt att få bort det så att jag kan komma vidare och komma åt kistan. Ja. Jag håller det liksom på alerten den här tiden. Ja, och liksom uppmärksam och liksom ja. att man, man håller koll, utkik och sånt. Eh. Alltså, sen, sen så får jag säga att eh, det, det har liksom, Zelda, eh, nej, Rise of the Tomb Raider, eller Tomb Raider-strukturen fast det har liksom tagits ännu längre för att nu finns det liksom massor av områden och delar av världen som är liksom helt och hållet upp till dig om du ens vill besöka eller inte. Mm. Det är liksom inte bara det att du hittar en fork in the road och sen så kommer du till, ja här är en kista och sen så går du vidare utan det är liksom stora jävla plättar av liksom spel som, som du inte ens ska... måste ta dig an liksom. Man skulle kunna kalla dem pannkakor, Oliver. Ja, <laughs> Stora plättar. <laughs> ja. Den, gick hem. <laughs> ja, den gick hem. Men jag måste också säga en sak till. Jag älskar levelsystemet i det här spelet. Okay, ja. eh, för att, för att, du, du samlar ju XP mm. eh, när man dödar saker, men XP går inte till att faktiskt levla upp Kratos Du går liksom inte upp i levels när du samlar in XP, utan XP fungerar precis som typ, vad är det, själar i de tidigare War Ja, Red Orbs. precis. Det är ett ekonomisystem, så du köper uppgraderingar för din XP. Ja, så ny, alltså sen, uppgraderingar innebär det ju moves i princip. Ja, precis. Nya, nya, nya attack, kombos, ja, och grejer. Ja. Men du har också levels på Kratos och fienden har också levels. Men du går inte upp i levels som är traditionella traditionen, Inte som typ Assassin's Creed hade då. Origins hade. Liksom att här möter du en level 48 fiende och du är typ på level 29 och det kommer ta en evighet för dig att kunna komma inte ut. Utan nej, det är typ Högsta fiendens level jag har sett är level 7. Jag alltså. är på level 5 just nu. Utan hur du går upp i level är genom att crafta armor och uppgradera din armor Så att leven blir liksom en symbolisk alltså din, siffra för din power. Alltså hur, din, din hur stark du egentligen är. Liksom, din level är en, en sorts summa av vad du har för gear på dig just nu. Ja. Och hur stark och det, din yxa är och allt det där. Ja, och det gör liksom att det är aldrig omöjligt att möta fiender som är jättestarka. Men just att det inte finns så höga levelgap heller så kommer det ju aldrig hamna i en area liksom att hit kan inte jag besöka för en om typ 30 timmar. Nej, jag har aldrig du... kommit till en punkt där jag känner att okej, okay, det här är helt omöjligt för mig att ha nu. Nej. Eh, och Det, det finns liksom ju fiender att... som är så starka att de, liksom, alltså nu på hard så finns det fiender, typ en level 7 fiende one-shotar mig i princip med vilken attack som helst. Eh, ja. Men om nej, jag bara är duktig nog så kan jag ju liksom undvika att bli träffad. Liksom så... Ja, och där, där kommer ju liksom Dark Souls Bloodborne. Mm. Men även Dark Souls och Bloodborne har ju liksom högre uh, levels på gubbarna. Visst har de? Uh, jag tror inte man, man ser nog inte fienden och just. Nej, men jag tänkte gubben, jo, men alltså, gubben som styr har ju levels. Precis, så är det. Uh. Uh, men liksom just det att det handlar inte så mycket heller om att du ska liksom komma upp till level 58 eller 60. Så det, är inte som, det är inte som ett rollspel på det sättet. Utan det, är liksom, det är bara som en indikation till vad du, är, vad du har för power just nu. Nästan, det är nästan lite som Destiny's light level. Precis, det var precis det jag tänkte säga. Äh... Och så att XP, XP får du när man slåss och göra quests. Och XP använder du för att låsa liksom, äh, upp nya attacker och göra Atreyus förmågor bättre också. Äh, och Sen så har du din basic liksom valuta är hacksilver, kallas det. Mm. Som används för att det är liksom en valuta när du ska krafta eller köpa nya grejer hos smedjor. och Sen har du också olika unika material som du behöver för att crafta olika grejer. så Du har liksom svart Alfheim stil och du har massa olika grejer. Så olika armors och olika prylar kräver olika material. Men, men samtidigt har de inte gjort det liksom så att du går och grindar efter material heller? Nej, för att jag, vet inte, jag tror inte att spelet egentligen tillåter dig att grinda. för Fiender spånar väl inte igen? Nej, nej, det kan komma nya fiender till typ vissa områden som man återbesöker. Men det är liksom inte så att man går in i ett rum, dödar dem, går ut. In i ett rum, dödar dem, går ut igen. Och liksom, du så det blir ju inte det här typ monster hunter grejen att du liksom såhär, ah, nu dödar du bara den här fienden så du hoppas typ att lite metall ska droppa. Mm. Eh, så att de har ju liksom inte lagt någon onödig tid på det heller. Så Nej. det är inte meningen att du liksom ska hålla på och maximera på det sättet utan du liksom- du får grejer genom att spela det som finns. Så att du stannar ju liksom aldrig upp och bara såhär, nu ska jag bara göra det här. Liksom. Yxan fungerar så att du, du, du behöver ett föremål som kallas frozen flame. Och När du har fått en sån då kan du uppgradera din nyxa en nivå, vilket gör att den blir starkare. och Då får du också tillgång till mer avancerade attacker i ditt skill tree. Och de här frozen flames, som jag förstår det så dyker de upp liksom med väldigt specifika fighter efter, liksom i storyn. Så att de går inte att missa i princip. Det är ingenting heller du farmar. Eller? Jag tror man... Du har fått en femte nu va? Ja precis. Nej man får ju en Jag tror att man faktiskt kan skippa Och plocka upp dem Jo men då, då får du sen när du kommer till butiken. Det, så ja, säger, Ja där har du alltså. missat att plocka upp. Mm, uh, det är sant. Så att, så att jag, det, det gillar jag. Du behöver inte mixtas så mycket med yxan. Jag tror faktiskt, om, om jag hade fått liksom klaga på en grej. Och det är egentligen, alltså det, är inte, det är inte ett klagomål Så på hur spelet är gjort. Eller det, det är helt och hållet en personlig preferens. Men jag tror att jag hade nog föredragit Uh, för att som det ser ut nu så finns det liksom hur många olika uh, rustningar för kratos att använda och crafta. Uh, och du kan kombinera liksom en chest piece med, med olika vristarmor och uh, höftskynken i princip. Så jag hade nog nästan föredragit om armorn fungerar lite som yxan. Liksom att okej, okay, nu har du kommit tillräckligt långt i till storyn för att, så nu kan du levla upp din armor så, och så får man liksom se typ hur hur den blir lite biffigare för varje gång man levelar upp din armor uh, Ungefär som hur det fungerade i Dead Space 1. Att du hade liksom din engineering suit och allt eftersom att du progressar genom spelet så okej, okay, nu fick du en schematic för att levela upp den till level 4 och nu kan du göra det och nu blir den liksom ännu bulkigare men det är fortfarande samma dräkt. Mm. Uh, jag, jag, jag känner att jag blir ganska, jag blir lite överväldigad av antalet armors i spelet vilket gör också att det här ständiga kvalet för mig. Sånt här gör mig stressad i alla spel. Men just det här ständiga kvalet. att Ska jag använda den här armen Eller ska jag spara upp till den armen som, som jag behöver där och där för? Eller ska jag uppgradera den jag redan har? Kommer den här bli bättre än den nya ifall jag uppgraderar den? Och Det är sånt jag inte vet. Det, alltså, det, jag hade exakt samma problem med, med Witcher 3 i, det, i den aspekten tills jag liksom introducerades för Witcher-gear. För då kunde jag liksom bestämma mig. Okej, okay, nu ska jag ha Cat Armor och den kommer jag ha resten av spelet. och Jag behöver inte tänka på det. Mm. Det enda jag behövde göra var att googla hur de såg ut och tänkte den var snyggast, <laughs> så den tar jag. och Sen så uh -huh. kommer jag liksom, kunna uppgradera den allt eftersom jag spelar igång och så kan jag specialisera mig. Här blir jag lite så liksom, okej, okay, jag vet inte riktigt vad som är bäst och vad jag ska ha. För alla har ju olika stats, olika styrkor och svagheter och alla har uh, olika Uh, vissa har liksom, uh, en, enchantment slots och andra har uh, passiva perks. Och Sen finns det sådana som är objektivt sämre än de andra. Och det, blir, det är bara väldigt mycket. Uh, så att, alltså, det, det är ingenting som gör att jag tycker mindre om spelet. För att Jag, jag är grymt imponerad av spelet än så länge. Det är liksom utan tvekan det mest spännande jag har spelat i år. Uh, och gud, vad, Fan vad snyggt det är också. Jävlar vad snyggt det är. Inte vattnet. Nej, inte vattnet man har spelat Sea of Thieves. <laughs> vattnet är inte så jättesnyggt faktiskt. Nej, det är faktiskt. Det är faktiskt rätt fult många gånger till och med. Det, är inte... det ser lite ut som typ blå målarfärg ibland. Ja, oh, vattnet kunde göras bättre. Men allt mm. annat är liksom bara... Mm. Mm. Alltså jag märker, Nu märker jag att mina 4K-tränade ögon märker nu att det är lite suddigt för mig när jag köper en vanlig PS4. Mm, jag har ju Pro. Uh, och Jag kör i, uh, i vad heter det, Resolution Mode. för Man kan välja mellan Resolution och Performance Mode. Uh, och uh, Då blir det liksom högre bilduppdatering med 1080p. Problemet är att jag är ganska jag är typ smått allergisk för uh, variabel bilduppdatering som hoppar mellan 40, 50, 45. så att jag, jag låser hela till 30 och kör högre upplösning. Det är inte native 4K utan det är checkerboarded 4K. Så jag vet inte exakt hur mycket det blir tekniskt. Men det är ju bättre än 1000 p Det är tillräckligt skarpt. Mm. Uh, för mig är det liksom så här, typ om man är långt borta från ormen där. Känns det så ser man här... Han ser suddig ut. Okej, okay, ja. uh, uh. det, det är bara liksom en liten petitess. Ja, alltså, jag tror men det, det är coolt när man hittar bara, oh, vilken cool arm jag hittar. Så att det är inte det att jag inte, att jag ogillar det. Det är bara att jag tror att, hade jag fått välja så hade jag nog heller haft liksom att, okej, okay, den här armen har du när du börjar och när du är klar med spelet så är det samma. Men den har liksom byggts på och byggts på och byggts på och, byggts på och blivit bättre och bättre och större och större. Ja. Uh -huh. Jag gillar uh -huh. sån liksom, sån, uh, jag sån liksom progression i spel. Alltså, det, det är en grej jag älskar. i crackdown. Uh, alla borde spela crackdown. Nej, ingen <laughs> borde spela crackdown. crackdown att det ens, ens finns ett crackdown 3 under utveckling är beyond me. Alltså jag Chuta. förstår inte. Jag förstår inte. Okej, okay, men det är inte för dig då helt enkelt. Nej, men, jag, nej jag, gillar jag gillar bara bra spel. Jag gillar crackdown när man går upp i level och man ser liksom att för varje gång man går upp i level så liksom blir man bulkigare och större och man märker att man kan hoppa högre och dina bilar blir liksom fetare och fetare. Jag älskar sånt. Det är typ det jag älskar med typ GTA-san Andreas. Det var typ när man gick på gym med, med, ja, det, med, med ja. CJ och sen så han liksom blev biffig. Liksom. Mm. Eh, han kunde bli fet också. Ja. Det var aldrig jag. Jag var alltid maxat på träningen. Jag förstår inte hur man blir fet, för man springer ju hela tiden. Det måste vara svårare att bli fet i det spelet. Jag vet inte, man borde testa någon gång. Typ, se men, till men, att aldrig cykla eller springa. Men jag älskar ju liksom också det här. Jag älskar ju när man byter armor på karaktärerna och det syns att man byter armor. Det var typ en av mina största besvikelser med jag blev Chronicles 2, var det att när du bytte din armor så syntes det inte på karaktärerna. De hade samma armor hela tiden. Vad menar du? Finast... Så, så att du fick ny armor men du, ja, du man fick sitter inte typ... på karaktären? Precis. Så det är bara stats ja. då? Ja. ja nej, men jag gillar också det. det, det liksom jag när, när, man, när man märker, typ, jag, jag älskar det i Dead Space 1, att i början så, så, så har du en jättetanig tyg-outfit i princip. Och sen ja. så liksom, sen får man fler men Det är liksom pansar som läggs på i lager <laughs> hela tiden. Jag vet men det ser ut som klädnip. Alltså Jag kommer ihåg att typ, jag var hemma hos Robin och, han, och sen var hans syrra kom in när vi typ uppgraderade dräkten. Hon bara va? Han fick ju bara mer klädnyper på sig. Klädnyper? Det ser ut som Alltså dräkten i Dead Space är faktiskt ganska ful. Nej, den är cool. Ja, den är skitful. Den är cool. Nej, den är jätteful. Det var varför Halo 5 har så ful armor när man sitter med sån där smak. Det är inte jag som bestämmer hur armen är helt of Du bara, mm, mina bionical spartans, I love them. <här> jag hatar dem. Det är typ den enda liksom grejen som jag känner just nu att där hade jag nog ändrat om jag hade fått. Uh, min, min enda gripe är storymässig och då har inte jag klarat ut spelet än, Så Jag kan inte <här> uttala mig om det och jag vill liksom inte ut tala mig om det här heller. Så att det inte spoilas. Nej, uh, vi kommer ju prata om Om vi bestämmer att göra en, en uh, spoilercast, så kommer vi ha gott om tid att prata om stories. Precis. Uh, för jag, det, det beror på hur det slutar. Alltså jag, det beror på hur det slutar. För att jag har lite såhär... Ja, uh, precis. Uh, men min enda story. Liksom, jag hade nog förväntat mig lite mer. Tror jag kan du, säga. Du har inte kommit uh, till en punkt och du känner liksom att det verkligen typ har trappat upp helt enkelt. Om ja, men inte bara det, det är lite andra saker också. Okay, ja, men, ah, som jag, jag inte vet kan veta. nämna. Äh, äh, men det, det är liksom nämna. Men annars, så att jag tycker att det är ett jätte, jättebra spel. Ja, men jag Jag älskar det och jag, jag känner att, jag är väl lite som dig där, att jag känner att det, det som, när jag är färdig med spelet, så det som kan göra att jag blir liksom, att det drar ner det lite för mig, det är ifall, eh, ifall de inte liksom verkligen försöker säga någonting med storyn. Alltså, jag hoppas ju att de, att de på något intressant och spännande sätt lyckas inkorporera liksom Kratos bakgrund och vad han har gått igenom i föregående spel i den här berättelsen. Att de liksom reflekterar över det mer än vad de har gjort hittills. Jag känner att om det är ju intressant då liksom att, att istället för att reboota spelet och börja om från början, eller serien, så är det ju, det är ju liksom, jag kan tänka mig från liksom en creator eller typ ståndpunkt så är det väl mer intressant att försöka få folk att bry sig om den här karaktären från trean som är liksom, han har typ inga kvaliteter överhuvudtaget. Eh, än honom från början, men då känner jag att, då, jag hoppas också att det lönar sig liksom. Mm. Och hittills har de kanske inte riktigt dykt ner i det. Alltså, nej, de har inte gjort det in för mig heller. Nej, och inte ens för Kratos liksom som person. Alltså, man får inte riktigt se honom själv reflektera heller. Och det är inte att någon nödvändigtvis måste säga någonting, men liksom, det syns inte alltid. På, alltså, man kan göra... Förutom, förutom typ i början av spelet. Där märker man liksom så att okej, okay, det, liksom, det har hänt saker. De gör ju små subtila liksom nods. Som den som har spelat serien förut förstår liksom jo. vad det men betyder. Man, typ så när, när han tittar på ar sina armar i början av spelet. Ja. Man vet liksom att han har... Liksom, så här, om, om man skulle ta bort de här liksom, traserna han har på armarna så hade man ju förmodligen sett liksom såhär, märken av såhär, inbrända kedjor i huden på honom. Ja, men liksom, men, men vill ha lite mer? För att det, då jämför jag direkt liksom, med Nathan han Charter 4. För att liksom, där hade man också liksom tre eller fyra spel med honom. Eh, mm. Och liksom man, man kunde märka hur det har påverkat liksom honom och liksom den resan han gör i det spelet. Jag hade gärna mm. varit haft mer sånt i God of War också, så man liksom verkligen liksom, man får den här, liksom, här tryckande känslan. Liksom att, ja, men, men vi ska inte gå in mer på det. Ja, vi får äh, se helt enkelt. Vi har, vi, vi har ingen aning om hur långt nej, in i spelet vi är. Jag, jag, vet inte hur långt, nej, jag vet inte hur långt jag har kvar heller. Jag tror att jag börjar komma till tredje akten nu, men jag är osäker. Man kan äh, ju vara liksom, jag skulle kunna vara halvvägs. Jag skulle kunna vara nära slut. Jag vet inte. Ja. Eh, men, men i alla fall, God of War, bästa triple A-spelet som släpps i år. Ja, det var lätt. Utan tvekan. Så jag, jag bollar lite med vilket spel som jag tycker är bäst i år. Det är, det är God of War eller Celeste. Celeste var jävligt bra. Mm. Eh, så, med det sagt. Eh, för då har det kommit upp lite andra saker nu med, med liksom God of War och man har, eh, då har man liksom tagit en, en serie och liksom gjort om den. Man har stuvat om från grunden. Lite som Breath of the Wild. Även om jag ska säga mm. att God of War är mer en radikal förändring än vad Zelda gjorde. Jo, det är Då har det också kommit upp så här... okej. Okay, Microsoft har också serier. Har de? Som, <laughs> ja, de har, de har spel. De både, ja. uh, både Gears och, och, och Halo. Det är liksom det största, vad ska man säga, typ, Storydrivna spel. Mm. <laughs> alltså jag, jag, jag har sett skämsbilder på att Mike ska göra samma sak med Halo. Och skillnaden är att de sätter skägg ute på Master Chief's armar. <laughs> Boy. <laughs> Boy. <laughs> <laughs> um, för, för att tänka jag så här. För att både, i alla fall jag. Var ju rätt så besviken på Gears 4. Ja men. Och till viss del Halo 5. Ja, eh, Halo 5 är mer narrativa aspekter. Mm. För att jag tycker ändå att det är den förändringen de gjorde i liksom hur, hur Halo spelmekaniskt fungerar tycker jag är. Del, mm. Det var liksom deras sätt. Alltså, Halo 5 spel, spelmekanik var liksom en reimagine av Halo. Det kändes som att man tog in Halo liksom i, i, i moderna tider. Om man säger så. Ja, precis. Precis. Ja, så, så, det, så. Precis. Så, så, så glömde de bort storyn bara. Ja, ja precis, där, där är men alltså, jag det, det, det är svårare att göra det ur, ur liksom ett förstapersonsperspektiv. Vad ska du göra i ett första förstapersonsperspektiv? Du kan liksom inte ändra kameran. Alltså jag skulle inte vilja spela ett third person-Halo. Liksom det, det är inte Halo. Där blir det så mycket svårare att ändra. Ja. Men för Halo, där skulle du kunna ändra om strukturen på kampanjen. Till exempel. Det behöver ah. inte vara tio banor. Det, det är det här du är på väg in i nu? Ja. ja. ja oh, ett, ett open world-Halo? Nej, inte nödvändigtvis. Ja, för det här pratar jag redan om med Halo 4. För, det, för att med Halo 4 så var det ju så att eh, när det visades upp så var det många som anmärkte på att åh är så nice. För att det är för att folk som har arbetat på Metroid Prime har arbetat på Halo 4. Mm. Eh, det var även typ de här djungelbanorna och sånt så såg man liksom att det var inte lika tomt som det var ja. i Halo-spel. Men det, man, alltså, redan, så fort de visade upp Halo 4, jag tror det var ET 2012 eller vad det var. Så mm. eh, då, då, då kände jag liksom att Båda de här nya Prometheumfienderna såg ut att vara liksom inspirerade av typ Space Pirates i Metroid Prime. Mm. Det var liksom mycket som, typ det där ljusa på light rifles och liksom, bara mycket av den designen liksom fördes över lite. Mm. För, för du... Om man ska ändra Halo 6 till exempel. Eh, och ändra liksom i strukturen hur man, man, man spelar det spelet. Så jag tänker mig att de skulle kunna göra ett Metroidvania eh, Så du skulle kunna ha en semiöppen värld. Alltså, du skulle fortfarande kunna ha typ klassiska Halo-banor i det här stället. Det blir som liksom en dungeon skulle kunna vara det. Eller man de tänker att det är en, eh, en öppen värld men står inför på det sättet så känns som Ja, precis. Det ska ju inte vara liksom en öppen värld som typ ja, Horizon eller valfritt Ubisoft-spel. Utan det ska ju vara liksom en... Tänk dig, typ, ja, men tänk dig typ Metro Prime. Där hade ju Halo 4 hade ju passat så bra för det, för ja. du kraschlandar ju på en planet. Ja, alltså ja. Metro Prime är ju illusionen av en öppen värld. Typ, precis. På sätt. Så att det är lite sånt, illusionen av en öppen värld. Liksom att du kanske har någon form av backtracking och liksom... jag vet inte var... Det är inte som att Master Chief ska uppgradera sin armor men man ska kunna få nya vapen som fungerar, eller nycklar eller vad som helst som kan öppna upp nya delar av världen så att man får springa lite fram och tillbaka. Eh, och då också kunna göra hans... Liksom, och Det hade också funkat för Halo 5. Om vi säger att, var det skit, liksom att okej, okay, Master Chief har lämnat UNSC och letar efter Cortana. Det hade också funkat för Halo 5. Och så hade man kunnat göra ett Better eh, för att, Så hade de kunnat leka med strukturen i, i Halo. Ja, för, liksom, Halo, igen, Halo Singapore egentligen är ju typ bara... Du gör samma sak som möjligt, för att istället så skjuter du datorgubbar. Typ, I områden mm. om och om och igen. Så länge det är Covenant så är det också bra datorgubbar. Alltså kul att skjuta på. Alltså Jag har tänkt på det här. För, för att du sa det här här häromdagen. Uh, och det var uppenbart för mig att du har tänkt rätt mycket på detta. För att jag tror det var en kompis till oss, jag och Adam, som sa typ hur hade ni velat att Halo 6 ser ut? Och du bara med med en gång. Du blinkade inte ens, utan det, du hade det svaret liksom på lager redan. Spoilers, jag kom på det precis när han sa det. Ja, min första reaktion var seriöst. Mm. Då började jag tänka, ja, Metroid Venus, så tänker jag liksom typ Metroid Prime-hållet. Men ju mer jag tänker på det, desto mer känner jag att det hade fan kunnat funka. Mm. Du hade fått, det hade ju varit en del grejer man hade behövt lista ut av liksom hur det hade fungerat. För att en, en viktig del av den typen av spel är liksom att du ska känna att du hela tiden blir bättre. Så att det är liksom, Jag har inget självklart svar på hur det skulle fungera. Kanske om man skulle typ Blanda på den här planeten och alla dina sotmodifika... Kallas det förmågor? liksom har gått sönder så att du måste liksom bygga upp. Okej, okay, nu har jag en boost och nu har jag ground pound eller whatever. Mm. Uh. Om inte progression kan liksom räcka. Liksom. Ja, ja jag, vet, jag vet inte. Jag är ingen Nej. spelutvecklare. Men alltså, jag, jag blir intriged över liksom idén. För att... Men sen känner jag liksom att, att, att kalla det Metroidvania. Det kan liksom komplicera lite. För att titta på God of War. Det har ju liksom lite av den typ. Alltså de kvaliteterna sett till bandesignen. Mm. Ja men Metrodvania säger det är liksom mer generellt så att man ungefär vet åt vilket håll man vill ta det. Ja. Uh, sen får ju de lista ut det då. För att jag, jag känner liksom att gameplaymässigt som hur Halo 5 fungerar. Där gjorde de liksom sin typ soft reboot av, av liksom grejerna. Du spelade annorlunda som du inte har spelat tidigare. Uh, Halo och det tycker 6 jag räcker. På det ja, planet. Jag med. Ja, ja, absolut. Jag känner inte att... Eh, jag, jag hoppas inte att... Jag hoppas ju tvärtom att när Halo 6 kommer, att, det är liksom, att de inte har ändrat massa grejer i spelmekaniken. För jag känner att det de gjorde till 5 var så grymt jävla bra. Men Vi spelar ju fortfarande multiplayer Halo 5. Ja, med och det är fortfarande asbra. Ja, ja jättekul. Uh, man kan uh, inte spela till fem timmar i sträck och bara fan nice, uh, alltså, ja. Halo. Uh, så det, så. det enda de behöver göra egentligen, det är liksom att se till att uh, bara, uh, få en bra kampanj med en, liksom intressant med ett intressant narrativ. Eh, mm. Och ut med skådespelet som inte hör hemma där. Oh, ja. Eh, Glöms å andra sidan. Om ni inte, ha, eller hade du något mer att säga? Jag skulle bara säga att eh, förmodligen så kommer ju Halo 6 utspela sig på en ny Halo-ring. Eh, ja, och där hade du ju kunnat ha Metridvania. Ja. Eh. Tillbaka med Splitscreen-co-op split säger jag också. Ja, ja, men det, tror, det har de bekräftat? Det har de, ja, de väl ha. okay. ja. sa att vi kommer aldrig göra ett Halo utan split screen igen. Nej, det eh. hoppas jag. Men alltså, det, förmodligen så var ju split screen borta från Halo 5 för att de inte hade tid. Och få det att funka. För att Halo 5 men, hade ju förmodligen Men co i Halo problem. 5, är det typ att man kan spela fyra cyklar, Eller hur många är det nu är? Ja, mm. fyra. Så man kan liksom ta... Man du kan, tar över de karaktärerna? Ja. Så att du, du spelar inte fyra Chiefs utan du spelar master Chief, eller typ en spelar masterchiv en spelar Linda, Kelly och Fred. Ja, och en oh, spelar Locke och sen spelar någon back. jag ens Buck, minst och namnen på dem. Jag förstår inte. Sen är det Locke och Buck och Veil vale och Tanaka. Yes, jag kunde mm. dem också. Eh, Gears å andra sidan är svårare att ändra. Eh, känner jag rent spontant, hur man hade strukturerat om det. Jag vet inte. Jag, jag, jag känner inte att, jag tror att, hade jag, hade jag... Hade alltså, jag varit att antingen hur? omdesigna Halo eller Gears, så hade jag fan hellre omdesignat Gears alltså. uh, För att du, du redan, redan, i och med att det inte är första person, så känner jag liksom att du redan med en gång, så kan du göra fler, fler olika grejer. Fast, jag, jag vet inte hur man hade gjort det. Alltså, jag försöker tänka liksom, hur hade jag ändrat Gears? Nu har jag en jävligt nice idé för Halo, så jag hade ju hoppat på Halo lätt, men... Uh, jag jag har inte. en nice idé för Gears. Mm. Men det, det, kruxet med Gears är också liksom att multiplayern är så... Du har sådana hardcore-fans och det ska liksom fungera med typ e-sport. Jag vet inte ens om det finns ja, en fast... e-sport-scen e att prata om. Ja, i Gears fast jag säger ändå såhär, fuck that. Alltså, de kan jag, alltså, jag känner också det. För att det är liksom såhär att då får de ju, alltså, kan göra en ny multiplayer, Det kanske är skitroligt. Liksom. Ja. Då. Alltså jag, jag känner att, if, jag, jag, personligen, alltså. Hade jag fått bestämma så alltså, fuck multiplayer alltså. Multiplayer-scenen ska liksom inte vara anledningen till att man inte kan göra nya grejer med en spelserie längre. Nej, för det, det, också, det är också många argument jag har sett när det kommer till Pokémon. Uh -huh. alltså, folk är helt... att man ska kunna battla ett Ja, story. för de nej men så ska ju röra runt systemet så här för typ uh, tournaments och grejer. Man bara, men spelar de gamla spelen då. Nu, nu lockar denna så jag bara, ja jävla, men liksom, då får ni spela. jag har en konsol för er ja. utan ja, nu, det inte liksom, Spela de gamla spelen då. Det är liksom bara, där kan ni sitta med ett jävla bättre system som ni inte vågar ha någon förändring. Skit i det. Majoriteten av ja. alla som spelar Pokémon sitter inte och spelar turneringar. Nej. Det är inte där. Pokémon behöver inte ändras för att det säljer miljoner. Pokémon ska inte ändras för att turneringarna blir förstörda. Så bara, Okej, okay, det säljer med miljoner, men av de här miljonerna som det säljer, hur många sitter på de där jävla turneringarna? Är säkert en liten bråkdel. Och så här känner jag också, bara för att Brawl sög betyder inte att Smash Bros inte längre spelades på e-sport. De bara spelar mil i. Ja men eller hur? De spelar ju fortfarande mili. Ja eller hur? Så att det är liksom... Bara no argument. Jag känner att alltså, multiplayer-scenen ska som liksom sagt inte vara anledningen till att en serie inte kan tas i nya riktningar. Uh, och alltså jag hade, hade, hade jag varit liksom, säga, lead creative designer för Gears of war 4 så hade jag med en gång bara tagit dig bort från hela den här typen av oh, the end of the world och eh, stora enorma liksom med typ melonbiceps och motorsågar de, motorsågvapen går och mördar en miljard monster på löpande band och säger hur yeah! Scratch one grub! Utan jag hade tagit det tillbaka till perspektivet från liksom en helt vanlig jävel som bara råkar bo på den här planeten när de här monstren dyker upp. Uh, och kanske till och med har liksom att du spelar typ en, en vanlig kille som har en familj att, bry, att, liksom att oroa sig över. Och helt plötsligt så kommer de här monstren. Och uh, varje liksom, varje encounter har varit. Alltså en sån jävla Theron Guard kan vara liksom din värsta mardröm i princip. Och det var ju så det kändes i första Gears. Alltså första gången man kommer till den där jävla theeronguardsen i underjorden. Det var ju skitläskigt. <här> I mm. första gears. Det var ju liksom man, man visste inte om liksom, en talkbox fungerade. Och körde man på insane så var det livsfarligt. Ehm. Precis. Nej men alltså jag. Jag, jag, jag hade mycket hellre velat se liksom, bort, bort från hela den här kogg-grejen. Liksom, militärvinkeln. Och mer liksom, en överlevnadshistoria. Liksom, att här är typ en vanlig jävel. Monster kommer. Hur ska vi liksom, överleva detta? Det är det som blir lite tråkigt med, just, med hela alltså shooter-genren. Det är att den ofta är så, Liksom det handlar om militärer. Mm. Det är det som är så tråkigt Ajo. för att det begränsar också vilken typ av historia man berättar. Och GS4 hade de all chans till att bara så här, släpp Kogs Liksom Det är bara människor nu. Mm. Och man var ju bara en människa i typ fem minuter och sen så blir man en kog igen. Ja, fick man slås mot sådär fantastiskt roliga robotar. Oh. Äh, men men, liksom, men sen också det här att oh, det behöver inte vara slut. I och för sig, 4 handlar inte riktigt om sluta världen men liksom, det är massa over the top grejer. Och då kan man återigen liksom jämföra med God of War. Alltså God of War handlar egentligen inte om någonting. Alltså det är här. Det där lät ju lite konstigt. Uh, det, det är liksom här. Äh, Atjeus mamma, äh, Kratos ja. fru har liksom dött. Mm. Ni ska ta askan till toppen av berget. Det är spelet. Det är spelet. Sen händer det grejer på vägen. Men det handlar liksom inte om att Åh, nu är det liksom, the end is night. Det är premissen. Och GS4 har... Alltså, finns det ju liksom, det är en, liksom, jordens undergång ligger där Liksom i bakgrunden. För de snackar om typ Ragnarok och grejer. Men det är aldrig något fokus. Nej, precis. Det är, liksom, det är bara sånt som händer i nordisk mytologi. Det, liksom, det finns där av den anledningen. Men det är, liksom inte, det är inte som att Åh, nu ska och stoppa Ragnarök. Liksom, det, är, det, det är inte vad det händer Nu handlar inte GS4 egentligen om, om liksom typ att stoppa, till viss del, men det, det, är liksom, det börjar som att Okej, okay, här är nya hotet. Vad är det som händer? Till att typ, man sitter i två stora jävla mäx och bara ö kult, Du vet, skitfjantigt. Uh, och just det liksom också att den... Så, hur Santa Monica behandlar Kratos i God of War. Liksom, det känns som att då, det hade varit enkelt för dem att göra den här rebooten och bara scrappa allt gammalt. Men istället var det såhär, ja. hur gör vi med den här karaktären? De liksom behandlar liksom honom med en viss av... Um, vad ska man säga? Du har det här bagaget som han släpper med sig påverkat honom och definierat honom i äldre liksom, där och, ja dagar? Liksom, det finns en viss typ... Om man ska använda det engelska ordet, så här, care. De, liksom, mm. de tar hand om karaktären. På samma sätt hade man kunnat göra med Marcus Phoenix i Gears. Och då ja. har liksom, det har funnits betydligt mer nyans i Marcus Phoenix genom Gears 1, 2, 3 än vad det har funnits i Kratos i typ 1, 2, 3. Typ. Mm. Ja. Uh, och liksom Så här, och ja, något alltså, som, nu är inte Marcus är liksom nej, det största, nej, bästa exemplet, på nyans i karaktär. Nej, nej, nej. Marcus är det. Det är bara för att, är att liksom, Kratos är liksom det absolut sämsta exemplet. Ja, men så här, sen så, jag har läst böckerna till Gears of War där får man en helt annan bild. Och Sen så jag har lagt in en massa egna grejer i Marcus som karaktär, därför tycker jag om honom så mycket. Men det ja. finns liksom mer där. Ja, och sen, absolut. Han och det har som mer än så, Kratos. Ja, och det som var så spännande med Gears 4, men samma sak som, som Master Chief i Halo 4. Liksom att Hans relation med Cortana, det var liksom det mest spännande i spelet och de gjorde det så jävla mm. bra. Ja. Men, men i gs 4 så... Det är liksom så här man hade velat se liksom, okej, okay, Marcus har varit i krig hela tiden. Och det, det är liksom, ja, hela sitt liv i det, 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 det Hela sitt liv. Och det, tar de liksom, det rör de väldigt mycket i böckerna, hur det påverkar de som karaktärer. Hur det påverkar alla karaktärer? Man, man ser det, det finns glimtar av det i spelen. Och så det är en sån detalj man får reda på i böckerna, att Beard är liksom scared shitless hela tiden. Ja, och då förstår man vissa skämt i, i spelen. Uh. För de skojar ju om att Beard är rädd. Men, man får liksom, men det är typ mer såhär, du är rädd Beard. Du Bear typ bara nej. Liksom, Han <söch> låter inte rädd. Eh, men, så det har varit krig hela tiden. Sen är det en paus, det är liksom fredstider, liksom det är ingen hot. Sen kommer något nytt. Vad är detta nu då? Vi har ju liksom redan genomlevt liksom ett helvete. Den reaktionen hade man velat se. Vad gör det ja. med en person? Och det slänger de bara bort. Alltså, inte... det, det var det jag såg mest framåt med gs 4 är liksom att det här är liksom typ ett, he, hela mänskliga rasen liksom har typ haft konstant krig och konstant hot från det hela homicidal monster i flera generationer. Och helt plötsligt så liksom börjar det igen. Jag hade ju känt på att jag hade ju fan skjutit skallen om mig så fort det kommit de här swarmsen, Bara, ja. äh, nu, Fan heller att det här ska börja om igen. Liksom. Ja, och då finns det, liksom två, det finns två intressanta aspekter man kan göra här. Ett, De gamla karaktärerna. Det händer igen. Fuck this. Liksom, fy fan vad hemskt. Mm. Alltså, nej okej, okay, jag ska inte ens nämna den grejen. Det var alldeles för känslokallt. Två... <laughs> vad? Alltså jag tänkte säga något jättehemskt. Jag kan ta det sen. Eh, två... <laughs> <laughs> vad är det så hemskt att du inte kan säga det? Nej, om men jag... alltså, ja, men alltså det är att göra lite lätt på vissa allvarliga saker. Två. Okay, ja. eh, då har vi karaktär här som har inte vuxit upp med hotet från Locust, men måste ju ha hört om det och liksom ha föräldrar som har läst med det. De vet inte om vad det är, de ser något okänt och liksom bara... bara Alltså vi vet inte vad som händer nu. Vad, vad liksom, våra, våra, våra föräldrar och allt de är livrädda för nu är det något som händer. Vi har inte sett det här förut, vi är livrädda. Men nej, de tycker det är typ världens roligaste grej. De bara och gudam och bla”. Liksom så här, bara blaja bort det. det, är liksom, jag, tycker det är så, jag tycker nästan att det är respektlöst mot serien som vi är hanterat. <laughs> alltså, jag tycker fan att det är liksom... Nej. det... Det absolut värsta är när det gamla inget återförenas i slutet av spelet och de bara uh, “I can love miss them in a fucked up way”. Och Marcus bara “Yeah, I know what you mean”. Och, liksom så här, och Det är ju helt okej okay att man kan känna så som en karaktär, liksom att de har typ någon form av PTSD-variant. Att de liksom så här, att de typ måste befinna sig i krig för att känna sig normala, för det är liksom egentligen deras normala state. Men de, de gör ju ingenting med det. De bara typ säger det för att, ja, ah, kul. Och man bara, mhm, mm mhm, mm bra. Spotta på oss mer. Nej men alltså det. Är, jag bryr mig mer om Gears än jag kanske borde. Men det är liksom det var jag så irriterande. Jag tror att fanns gör det. Men, ja, alltså, men det, det fanns ändå, ah. <laughs> det, det fanns ändå Nej, men som potential så, som där känner jag. man tänker nu, God of War är God of War 2018 medan Gears 4 är Gears of War 2006. Oh. Ja. Känner, jag känner bara liksom att, jag Jag, tror, jag vet. Jag är försiktig när jag säger detta för att jag kommer inte ihåg exakt vad han sa. Men det Ferguson som i princip basar av hela Gears varumärket nu. Jag har för mig att han i en intervju eh, någon gång inför innan Gears 4 släpptes, när de frågade om storyn, och han sa typ som sagt paraphrasing. Jag kommer inte ihåg exakt vad han sa, men jag har för mig att han sa någonting i stil med att i sådana här actionspel så är det i princip omöjligt att göra liksom, bra, seriösa stories och att The Last of Us kom närmast och sen så var det liksom, för mig känns det som att liksom, äh men det är ingen idé att vi försöker ens, för att vi är en shooter. Uh, och så kommer God of War. Liksom, de har lyckats ta den här indimensionella karikaturen av en skitkaraktär från de andra God of War-spelen och faktiskt gjort han till en person med djup som man faktiskt bryr sig om. Mm. Jag tycker liksom att det, är, och det är också ett spel, alltså du har fortfarande liksom det här löjliga våldet och det är fortfarande ett actionspel där du sliter monster i stycken och du liksom petar ut ögon på folk och det är liksom, du har hela den där grejen också, det är ett actionspel men det tar sig ändå på, på väldigt stort allvar. Ja, men bara titta på en charter till exempel. Ja. Alltså där, där också som att typ men liksom, ja, vi kan göra oss jättelöjliga över att man skjuter en miljard människor i en charter. Och att det är liksom så att man bara är ah, loll. Liksom, man har vandrat genom öknen och typ inte fått en jävla liksom, droppe mm. vatten och sen är man liksom igång på en gång. Men, men liksom, de, de bryr sig om sina karaktärer. Och tycker, fyran visar så mycket det. Alltså jag, jag tycker bäst om en charter fyra. Liksom, ja, det är ja, det, det jag tycker är det bästa spelet. Eh, Utan och tryck. liksom och där hade de också, det är också liksom en vidareutveckling från Last Det fanns många fler moment liksom av att man liksom tar det lugnare. Liksom. Även fast det finns det med att man skjuter hur typ många fiender som helst också. Men det var inte lika mycket. Och man liksom, storyn är i princip... Alltså ibland känns det som att storyn är liksom största fokus snart idag och sen gör de shooters på det. Det är så mm. det känns. Uh, så att, ja. Alltså. Jag känner att alltså, det, det är någonting som är grymt tydligt för, för mig och förmodligen för alla som gillar nato att de älskar sina karaktärer. Uh, Neil Druckman älskar Ellie och Joel. Uh, och de älskar Nathan och Elaine och alla de här. Och det är liksom, det syns. Att jag, jag tar ju heller liksom en sån situation där det är liksom, okej, okay, det är lite flummigt att den här Nathan Drake, den här jättecharmige Nathan Drake, i princip har en högre body count än Hitler. Uh, och att han liksom överlever tre dygn i öknen utan vatten. Uh, och att han liksom i, i princip är helt odödlig. Än att man inte försöker liksom ankra sina karaktärer i någon sorts verklighet. Och försöker liksom säga någonting med dem. Mm. Uh, det hade de fått även om de hade gjort liksom en, ett försök att göra Gears 4 till liksom en mer djup berättelse med mer djupa karaktärer. så Man hade ju ändå haft det liksom elementet där också. att Ja, Det är lite löjligt att man liksom motorsågar monster. Du vet? Ja, men det är ändå lättare att komma över att det är monster än när det är riktiga människor. Det är liksom ja. fördelen som God of War också har. Det är monster, så du känner liksom inte att du sliter människor i stycken och bara såhär, ja men ja, jag nej, ska precis. lära min son lite så här vett och etikett, men här är människor människa vi vrider huvudet av. Liksom. Charterspelen hade ju, liksom, de hade ju kommit, gått över någon gräns liksom ifall Nathan Drake motorsågade folk. Ja, jo och sen typ såhär, bara typ <laughs> bara sliter armen blod. av någon. Man bara såhär... <Wireless Atlantic> <laughs> <Ja>. <game> <Assass autograph> det är ju lite, är lite tamare våld. Liksom. Man skjuter dem och sen så typ slår man dem på käften. Typ. Och det är liksom, ja. Ja. Och samtidigt om man tänker i The Last of Us, där liksom det betyder någonting att Joel är råare. Ja, våldet har, har liksom en, en logik i den världen för att det är så man överlever i den världen. Ja. Och det är därför det fungerar liksom som ett actionspel. Just det stöder mig på, liksom, Återigen, när Rod Ferguson, vad jag tror att han sa, liksom att det är ingen idé, vi försöker i princip. Mm. Ja men det är, ja men. det är bullshit. Ja, ja, men det tycker jag tror tråkigt för då, begräns, då begränsar man mediet liksom. Varför ens ha en story? Varför inte bara köra multiplayer då, till exempel? Ja. Varför ens ha något Nej, alltså, driv då om man inte ens, liksom, om man tycker att det är liksom, alltså. <laughs> God of War, det här nya God of War är liksom typ bara the embodiment av allting som jag hade hoppats på att Gears War 4 skulle vara. Ja. Liksom att ingenting är heligt. Eh, bara verkligen ruska om i grytan som fan och liksom ta, ta karaktärerna på allvar och verkligen liksom skyhöga ambitioner och det fungerar liksom. Ja. Ja, precis. Det var, God of War är precis för sin serie vad jag hoppades att Gigs of War 4 skulle vara för sin serie. För att båda de spelen, det är roligt för att både God of War Ascension en judgment. prequel som egentligen inte liksom, vidareutvecklar någonting. Och sen har vi Gears of War, uh, Judgment. En prequel som egentligen inte utvecklar någonting. Uh -huh. Båda kom ut ganska liksom, tätt in på varandra. Och jag kände liksom att båda de sena kände jag, okej okay, nu, nu har de gjort vad de kan liksom uh, med den här formen. Nästa gång vill jag liksom att de verkligen typ, verkligen går tillbaka till ritbordet och försöker liksom, komma på någonting nytt. God of War gjorde det. Gears of War gjorde inte det. Jag tror inte att Gears of War 5 kommer göra det heller. Nej, jag för att tror inte alla aldrig. gillar Gears 4. Nej, men nu är det nästan lite för sent, för att nu har liksom nästa, nästa era av Gears of War har liksom startats. Jo, fast samtidigt man ändå kunde göra det. Alltså, det, det jag tror, alltså, skit i det. Jag tror ja, att ändå ja, liksom... Ja. liksom att Nej, men jag, jag, jag tror ja, bara rent logiskt, så om det skulle hända en stor förändring för Gears of War-serien, liksom, så, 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 så skulle det ha hänt med Gears of War 4. Ja, eh, vi får ju se ja. då liksom hur, eh, hur God of War, liksom att den förändringen i God of War, om det kommer att påverka liksom hur andra tänker på, på sina serier. Eh, då kanske vi ser det i Gear 6. <laughs> i Jag är, är bara så glad över att det är liksom, det, det är ett helt och hållet singleplayer spel Utan liksom massa hela season pass och massa mikrotransaktioner. Med ett starkt narrativ. Ingen multiplayer. Och det är liksom, Alltså alla jag känner spelare och det. Det har fått så sjukt bra betydelse. Alltså vända outlet har till 10 av 10 och eh, alla pratar om det. Och I en värld där liksom allting ska vara typ Battle Real service, games as service. Eh, liksom Hela den skiten. Och spel är döda. Liksom. Så Jag är skitglad över att det, liksom, det kom precis rätt i tiden för mig. Och det... Jag är så jävla glad över att se det liksom lyckas så mycket. Om man är PS4 så spelar God of War. Definitivt. Det är roligt. Du behöver inte ha spelat de föregående spelen. Jag tror... Jag tror inte det i alla fall. Nej, <laughs> du behöver inte göra det. Jag tror för att upp, ups, alltså, Precis som med Uncharted 4, inte, okej okay, inte exakt likadant, men för att jag tror för att uppskatta det till fullo så är det bra om man har spelat i alla ett 1, 2, 3. Ja, men det, det tror jag, att, jag tror att det liksom säger sig självt, men för den som absolut inte har något intresse av att spela de föregående spelen, men ändå vill spela detta, eh, så kan ni göra det. Liksom, du behöver inte oroa dig för att, det börjar liksom inte med att “Åh, oh, det här är vad du behöver veta från tidigare spel”, utan det är liksom “Här är han och eh, ni ska iväg på den här grejen och så händer grej. grejer”. Mm. Det enda du behöver veta, alltså fall du inte har spelat om det enda du behöver veta är att Kratos är liksom så grekiska mytologin och typ Zeus son och han dödade Zeus och han var krigsguden ett tag, men han sket på det och sen så blev han nedkastad från Olympos och han klättrade upp ur helvetet två gånger. Ja, men man kan säga här, äh, Kratos är världens största rövhål som förintade alla grekiska gudar för att han är ett själviskt svin. Just det, okej. Okay. Det är det absolut viktigaste att veta om Kratos inför det här spelet. Vi säger att han, han var en spartansk general som när han förlorade ett krig lovade krigsguden Aris, Ares, att eh, ge honom sitt liv om eh, om han, Ares, såg till att vinna honom det här kriget. Och det gjorde han. Och sen så var han helt plötsligt Ares bitch. Och Ares insåg att det enda som håller tillbaka Kratos är hans fru, eh, hans fru och dotter. Så att Ares manipulerade Kratos till att ha ihjäl sin egen familj. Eh, och askan av, de, av hans fru och, eh, och, och dotter är nu liksom fast på hans kropp som en liksom evig påminnelse om att han hade ihjäl sin eget, sitt eget kött och blod. Och, eh, det är därför han är så arg. Mm. Det är typ det enda du behöver veta. Mm. Och, i, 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 ett, och liksom i ett quest for hämnd så eh, hade han ihjäl varenda grekisk gud och liksom lämnade hela antika Grekland i ruiner. Hur han hamnat i liksom, Skandinavien Uh, har jag ingen aning om. Han bara är där nu. Han drog på semester. Ja. Han bara faktiskt. <laughs> ja, jag, jag tror inte vi har något mer från den här veckan va? Nej. Så... Jag såg förresten en rolig tweet att ändå inte till att Eh, Valve köper Camposanto är för att förhindra dem från att göra ett tredje spel. <laughs> <laughs> det är för övrigt helt sjukt roligt tycker jag, att eh, Valve köpt Camposanto. Men det är jätte oh. det ju alltså, inte det bara att de köper dem, utan de absorberar företaget. Camposanto försvinner. Ja, de flyttar ju upp till Seattle. Men nu ska de inte heta Camposanto fortfarande? Jag tror så kommer de bli anställda på kommer Valve det? Nu. Kommer det alltså stå Valve på det här Value of the gold? Inte. Jag, alltså, Så som jag förstått det så tror jag det ska typ vara att de liksom köper, alltså det kommer fortfarande vara Camposanto. Men de flyttar upp, byter liksom plats. Jag vet ja, jo. Alltså Som jag läser i alla fall så har alla anställda gått med på att skriva över sina anställningsavtal till, till Valve. Ja, men de blir anställda av Valve, ja. Precis. Jo, jo. Men de kan ju fortfarande kalla dem Camposanto. Ja, kanske. det är du det man behöver veta om detta är att det kommer inte betyda att vi kommer få Left 4 Dead 3 eller Portal 3 eller Half-Life 3. Och det kommer inte påverka deras utveckling av In the Valley of the Gods. Det enda jag tror att det handlar om är att det, är liksom, det kommer ge Santo tryggheten i att liksom, vi behöver aldrig oroa oss för pengar. De kan ta sin tid och verkligen polera skiten ja, ur det, det konstiga är ju bara alltså, att det har hänt överhuvudtaget. För väl var ju i spel. Ja, men de skulle ju börja utveckla spelet ju. Det var ju något så här, det var ju, de hade ju dragit dit massa utvecklare Jag vet att IGN var ju där för några veckor sedan. Mm. Eh, och Då pratade de om liksom att de nu, liksom, nu är de redo att börja liksom på spelprojekt igen. Kan, kan ja. Sean Vanemann Kan skriva Half-Life 3 sen? Kanske Vi alltså, Vi kanske får Half-Life 3 om typ 10 år. Man vet aldrig. <laughs> alltså, <nej>. På sant och så <laughs> Half-Life 3. Det blir så här typ, ja men walking simulator. <laughs> Vi, vi kom inte på någon mm. ny rolig spelmekanik så att vi har ingen strider. Det har i och för sig inte varit så tokigt. Jag läste ju den här vad heter den, Lady Loss den här posten han skickade med Half-Life 3 eller typ hur han hade skrivit Half-Life Episod 3 och det var så här, fan, det spelet hade jag velat spela. Ja, nu ska vi dra ifrån Mm. Ja, vi, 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 finns på... vi finns som vanligt på spelsnack.com men lite länkar till YouTube, RSS-flöden, iTunes. Vi dyker upp på loading och... vi finns på Twitter och Instagram som ett spelsnackpodd. Och ni kan mejla till oss kontaktetspelsnack.com och skriva en Det har varit kul. Johan finns även i din mammas hjärta. Ja, Johan är en riktig svärmorsdröm. Mm. Mm. Okej. Okay. Och kanske ska äta sig lyckligast. Mm. Boy. Innan det ballar ut totalt så säger jag... Jag är bara i din mamma. Nej Oliver. Boy. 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 Jag skulle precis säga innan vi inte ballar ut totalt så säger vi hej då. Hej då Hej. Hej. Boy.